Hej och välkomna hit. Ja, hela veckan har vi utforskat den okända hjärnan. För det är faktiskt så att stor del av hjärnan, kanske inte den större delen av hjärnan, men stora delar är rätt mycket dolt i ett mörker och det är frågetecken kring väldigt mycket i hjärnan fortfarande. Idag ska det handla om vad som händer i hjärnan när man sover. Och det kommer kanske väcka ganska mycket känslor, starka känslor, därför det är inget bra att ha sömnbrist. Och allt fler svenskar lider av nästan kronisk sömnbrist. Ni ska få höra både hur man kan lösa det men också vad som händer när man sover i hjärnan. Jag har bjudit in Ullis Karlsson som är en av många som har haft många år av sömnproblem. Och sen bredvid dig sitter Christian Benedikt som är docent i neurovetenskap på Uppsala universitet. Jag tänkte börja med dig, Christian. Och vi har ju en hjärna där framför oss. Och det verkar ju som att sömn är... Det är väl en tredjedel av vårt liv i så, va? Så är det. Eller ska vara i alla fall. Ja, det ska vara, precis. Så ja, vi sover en tredjedel av vår livstid. Och frågan är, varför ska vi göra det? Så det är väldigt viktigt om man tänker på den kvantitet som vi... som vi har sömn. Kan jag köra en gång till? Är det möjligt? Nej, du fortsätter. Okay. Ah. Det är bara fortsätter, okej. Okay. Så vi sover en tredje av vår livstid och ja, det var mycket på gång de flera året inom forskningsområdet, särskilt sömnforskningsområdet. Och vi har kollat, jag och också andra forskare, varför vi sover. Mm. Varför är det så viktigt att vi sover? Och nu vet vi, har vi verkligen ökat vår förståelse varför vi sover. Vi vet att det är viktigt för minnesbildning. Vi vet att det är viktigt för att hantera med emotionella upplevelser. Det är också viktigt för din kroppens immunförsvar. Om jag stoppar det där. Jag sa ju att man blir smartare, smalare och friskare. Precis. Om vi tar minnet smartare och tittar på vad som händer. Vad är det som händer under sömnen med minnet? Så... Det är så om vi är vaken att vi använder alla våra sinnen och vi har mycket intryck på gång och vi också lär oss många fakta. Och i sömn är det så att de fakta som är verkligen av relevans till oss och som har också som är av relevans och som vi har lärt oss flera gånger när vi var vaken, de minne blir starka och blir bättre om vi sover eftersom det blir överfört till långsiktigt minne. Men sen kan hjärnan också rensa bort och tvätta bort oväsentliga. Ja, precis. Och det är ganska spännande. Det var nu en studie i tidskriften Science och de använde mysmodeller och de har visat att toxiner som ackumulerar över dygn när du är vaken. Gifter. Gifter, precis. Gifter. De rensas bort om du sover, men om du lider sömnbrist också i det experimentet är din förmåga att rensa bort de giftiga substanserna. Vad händer om det försämras? Ja, precis. Och vad händer då? Och vi har också gjort en experiment med människor och vi har kollat på två faktorer som du egentligen hittar bara i de som lider av en akut hjärnskada. Mm. Och vi har sett efter sömnbrist att de är ökat. Så det betyder inte att din hjärna, om du lider sömnbrist, att du har en hjärnskada, men det betyder att det är något på gång i hjärnan som kanske betyder att du tappar neuroner. Mm. Och, eller alternativt att din hjärna kan inte skydda sig själv så bra mot giftiga substanser. Och det där låter ju obehagligt. Och jag kan tänka mig då, Ullis, att det är lite kanske inte så vetenskapligt man ligger och tänker när man inte kan sova. Men det är ju så man känner att om jag inte kan sova så kommer jag inte må bra. Och man, på något sätt så blir det som en ond cirkel. Du led av sömnbrist i nästan 20 år. Ja, 20 år. När började det? Hur gammal var du då? Jag är 42 idag och när jag var 19 så sökte jag läkarhjälp för att jag redan då sov dåligt. Vad menar du med sov dåligt? Hur många timmar sov du per natt då? Jag kände mig aldrig utsövd. Även att jag hade ingen koll då hur mycket jag sov, men jag kände mig liksom inte utsövd. Jag kände mig trött och liksom på gång hela tiden. Så när jag var 19 år så sökte jag läkarhjälp och fick till svar att du är så ung. Det kommer gå bort av sig själv.
Men det gjorde det inte. Nej. Utan det där fanns kvar och i så många år så blev en del av ditt liv helt enkelt. Låg du så där och inte kunde somna för du oroade för att du inte skulle sova? Ja, både och. Först var det så att jag hade svårt att släppa taget och gå in i sömnen. Och sen var det så under väldigt lång tid och så vande jag mig vid det. Och sen blev det också att jag hade det i kombination med att jag var lättväckt, att jag vaknade på nätterna. Mm. Och så vande jag mig vid det och sen så hade jag svårt att somna om. Och så till sist blev det så att jag aldrig kom ner i djupsömnen efter många, många, många år. Så jag var bara i REM-sömnen, drömsömnen. Nu pratade vi här om att under sömnen så repareras hjärnan väldigt mycket och tvättar bort oväsentligheter och sparar det viktiga. Och minnet skärps kan man väl säga lite grann. Men du drabbades ju av att du till och med när du fick barn glömde din lilla dotter hemma och kommer på det när du sitter på tunnelbanan. Berätta. Då är jag sjukskriven för utmattningsdepression. Min dotter är, vad kan hon vara, ett halvår ungefär. Jag klär på henne i hallen och så går jag iväg och så går jag till tunnelbanan, sitter på tunnelbanan och har åkt en bit. När jag får någon lustig känsla att det är någonting som inte stämmer. Mm. Att det är någonting som jag borde komma ihåg som jag inte vet vad det är. Och så slår det mig, så tittar jag runt och undrar var min dotter är då och hon är inte med. Hur gammal var hon? Hon var 6 månader. Oj. Och då vet jag inte riktigt vad jag har gjort av henne. Så jag är helt uppstressad och så här och bara hoppar av tunnelbanan och så åker jag hem hela vägen tillbaka, går hem, öppnar dörren och då sitter hon kvar i bilbarnstolen i hallen fullt påklädd. Om man då bollar över en sån här nästan blackout, vad är det som händer i hjärnan? Så först måste man se, det är ganska viktigt, vi har utsatt oss ganska många emotionella upplevelser om vi är vaken och som hjälper dig att minska den balans ofta med emotionella upplevelser. Mm. Så du kan bättre hantera med den situationen och om du, tillbaka till din situation, om du lider sömnbrist, där tappar du också lite din kontrollförmåga. Mm. Så det är också något som påverkar dig och du blir också känsligare till stress. Så om man upplever stress och du lider sömnbrist, är ditt stresssvar både fysiologiskt och psykologiskt definitivt högre jämfört med den situation när du haft en bra nattsömn. Så det här är en stresssituation som definitivt blir en blackout. Precis. Och det är också väldigt viktig forskning som är just nu pågående för att kolla hur kan vi hantera med stress om vi lider sömnbrist. Det vet vi inte så mycket om. Nej. Och om man återgår och lyssnar till din berättelse så var det här så många år av sömnbrist som till slut fick dig att få en utmattningsdepression. Mm. Var det fler exempel du har där du kände att det var kopplat till att du inte hade sovit? Det är svårt att veta vad som är vad, men allting började med min dåliga sömn. Jag kommer ihåg att jag sökte mig till psykakuten också för många, många, många år sedan. Men sen har jag haft kvar samma beteende i mig, mina höga inre krav och förväntningar på mig själv och omgivningen. Negativa tankar. Väldigt mycket. Mm. Väldigt mycket negativa tankar om mig själv. För det är ju intressant, för du säger att just sånt bearbetas ofta i sömnen. Mm. Om man har starka upplevelser, kanske negativa upplevelser på dagen, så är sömnen ett sätt att försöka få kontroll över dem eller bearbeta dem. Och det är också en typ vicious cycle. Det är definitivt så, eftersom de som lider sömnbrist, som jag har sagt, är kanske mer känsliga också till emotionella upplevelser. Mm. Och deras sömn efteråt kan inte hjälpa dem att minska ner den värden av de emotionella upplevelser. Och vi vet att de som lider av depression, de till exempel saknas ganska mycket djup sömn. Mm. Det är en fas inom sömnen som är väldigt viktig för den processen att minska den emotionella upplevelsen och värden av en upplevelse.
Så de liksom staplas på varandra, de här upplevelserna. Precis, det är en typ vicious cycle, definitivt. Mm. Mm. Och till slut så blir man nästan som att man är psykiskt instabil för att man inte har kunnat bearbeta det här. Absolut. Vi ska återkomma till hur du löste det här, Ulli, sen. Men om vi tar det här andra då, smartare har vi pratat om, smalare. Ja, det är en ny forskning som visar att ämnesomsättningen påverkas av sömn. Precis, så det började med epidemiologiska studier, det betyder populationsbaserade studier. De har visat att de som sover inte så länge, de har en högre vikt. Men där vet du om det är verkligen kausal eller om det är bara en korrelation. Nu får du prata så vi förstår. Vad betyder precis, ursäkta, okej. Okay. Så de som sover kort, de väger normalt vis lite mer. Ja. Och vi har gjort också forskning för att förstå varför det är så. Ja. Till exempel har vi utsett personer som haft som hade ingen sömn till magnetkameran för att kolla på deras hjärnans aktivitet, om de kollar på livsmedelbilder. Mm. Och vi har hittat att de har en ökad aktivering i belöningssystemet, som är ganska spännande. Det betyder... Så i magnetkameran kunde man se när de tittar på mat att det började hända saker. Precis, i belöningssystemet. Precis, det fanns en delen här i det området som visar en skillnad mellan sömn och sömnbrist. Men vad händer då när belöningssystemet går igång bara man ser mat? Vad händer då? Det är en fantastisk fråga. Visst, det är så att din sugen att äta det, om din belöningssystem och aktivitet i belöningssystemet är högre. Okej, så då börjar du förmodligen äta. Precis, ja, precis. Fast du egentligen inte är hungrig. Men också ämnesomsättning, tillbaka till den. Vi har också gjort det och vi har också hittat om du äter när du lider sömnbrist, är det så att din ämnesomsättning är bättre. Det betyder att mer går till magen. Mm. Så du samlar ihop också energi om du lider sömnbrist. Så det är också något som man måste behålla i minnen om man tänker på sömnbrist och smalare. Ullis, i ditt fall så hittade du konstigt nog, får man nästan säga, för du har ju försökt allt, låter det som. Mm. Och jag kan tänka mig att alla råd man får om att det ska vara släkt och man ska motionera och allt det där, det hade du testat. Ja, jag har gått på sömnskola och ljusterapi och jag gick på stressmottagningen på behandling. Och sen hittade jag en jättebra terapeut. Samtalsterapeut? Ja, fast han jobbar väldigt okonventionellt och från sitt smörgåsbord. Mm. Så det är i kombination med att jag faktiskt en natt vaknade och tittade på klockan och ser att jag har bara slumrat liksom i 15 minuter som jag brukar sova då. Vaknar återigen från en dröm där jag blir mördad, slaktad. Det är massa blod. Oj, ja. Men den här natten så vaknar jag och ser att jag gör yogapositioner. Det var inte en negativ uppfattning? Nej, det var första drömmen på år som inte innehöll jakt eller flykt. Men i den här samtalsterapin vet jag att du har berättat att du grät mycket och du bearbetade trauman som kanske låg lagrade på något sätt. Ja, och det här är liksom, de går liksom hand i hand. Att, för det första så fattade jag inte ens att jag var sjuk. Mm. Jag blev sjukskriven och tänkte att jag kan väl vara hemma en vecka. Då jobbade jag på förskola, hade eget företag, hade ätstörningar, tränade stenhårt. Mm. Så ju mindre jag sov, desto mer kompenserade jag med att göra. Mm. Att hela tiden vara i aktivitet, att prestera, att vara duktig, snygg. Mm. Det var väldigt viktigt för ett sätt att kunna kontrollera den liksom inneboende ångesten som jag inte ens visste. Mm. Men du, det här att du vaknar upp och så plötsligt så är det inte en mardröm eller blod och våldsamheter och så. Mm. Och utan istället är det något helt annat. Yoga symboliserar ju mycket mer ett lugn och... Mm. Vad hände då? Började du med yoga då? Då sökte jag mig till medyoga, som det heter idag, medicinsk yoga. Mm. Mm. Och gick instruktörsutbildningen. Det fanns en plats kvar. Mm. Och vid det här laget så jag var sjukskriven och det hade blivit skilsmässa. Och jag hade inga pengar faktiskt. Jag var ifrågasatt av Försäkringskassan och så. Men så fick jag precis den summan som räckte. Ja. Som kom till mig och så gick jag den utbildningen. Och sen fortsatte jag vidare och läste till medicinsk yogalärare och terapeut. Och samtidigt då som jag har fått den här utbildningen så har det varit en otrolig, otrolig process av rensning av alla de här lagrade känslorna som bor i min kropp. Hur mycket sover du nu då?
Eller hur sover du? Ja, jag känner mig lite som en alkoholist. Att jag hela tiden, det är min liksom svaga länk. Mm. Jag är inte orolig över min sömn idag. Nej. Som jag var när jag var sjuk. Idag så vet jag att jag får det jag behöver även om jag inte sover optimalt, men jag yogar och mediterar. Så du vilar på andra sätt? Ja. Men det här är ju också intressant. Vad skulle du säga om det här? Att mm-hmm. Yoga handlar ju väldigt mycket om avslappning och andning. Absolut. Och så vidare. Är det... Ja, det finns också forskning som har visat att egentligen inte läkemedel som du använder för att ha det lättare att somna är verkligen effektivt på en lång sikt. Det är verkligen beteendeterapi och yoga är definitivt något som du kan göra. Men jag vill också lägga till här något. Det är ganska viktigt. Sömn kan vara orsaken, men sömnbrist och sömnproblem kan vara orsaken, men sömnproblem kan också vara symptom. Mm. Om du har något som verkligen ligger på dig, som stressar dig, är det kanske också viktigt att jobba på den och din sömn blir också lite bättre. Mm. Så vi kollar verkligen bara på sömn, men sömn, som jag sagt, sömn är ganska känslig om du är också stressad i vardagen. Men om man tittar på det positiva som händer då, för det är ju fantastiskt att du lyckades bryta det här. I Ullis fall så delar hon upp sömnen, låter det som, eller vilan. Det blir vila på andra sätt. Mm. Om man tittar på det positiva i hjärnan som händer när man sover, immunförsvaret till exempel, vad är det som händer? Det är väldigt fascinerande. Vi vet att sömn är så väldigt viktigt för vår immunförsvaret. När vi blir sjuka, till exempel våra barn, det känner vi allt, lägger de sig och sover ganska mycket. Och om vi sover, skaffar vi de förutsättningar för vårt immunsystem att bli jätteaktiv och att ha alla möjligheter att kämpa mot bakterier och en virus. Försvarssoldaterna blir mycket starkare. Definitivt, eftersom du har om du sover släpper du ut olika hormoner som är väldigt viktigt för immunsystemet. Du har också det är bra att gå och lägga som man känner sig att man håller på att bli sjuk och absolut, man kan sova absolut. Sig frisk. Eftersom om du sover kommer du inte att utsätta dig också en vidare belastning. Nej. Om du är vaken, där äter du det. Hela tiden utsätter du dig bakterier och virus. Mm. Och om du sover är de utsättning minskat. Så det är också ganska viktigt. Men också de hormonella situationerna. Du och jag pratade, om vi bara lite kort tittar på yoga och ett beteende som man förändrar på det sättet som du gjorde. Är det någonting som kan ersätta sömn lite grann? Där är du tveksam. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte att man kan ersätta sömn. Jag tror du behöver det. Som jag har sagt, till exempel med din immunförsvar. Du har så mycket som belastar dig om du är vaken. Ja. Du interagerar med din miljö, med ditt område. Så det är så viktigt att du sover eftersom det är de interaktion ganska lågt. Men jag tänker också på en del, det är väldigt många som använder, kanske du också gjorde, insomningstabletter. Mm. Och du sa själv att på lång sikt är det inget bra. Ja. Och sömnmedel. Men på kort sikt om man känner att man måste bryta någonting absolut, man har kommit in i. Absolut, jag håller med dig. Det är definitivt så. Om du har en jättestort behov, sömnbehov och du blir verkligen deprimerad, du kan inte somna. Där är det kanske bra att använda det. Mm. Men på lång sikt tror jag är bättre om du gör något med din beteende. Som motion, som yoga och så vidare. Jag tror det är en bättre strategi. I ditt fall så har du sett andra som har blivit hjälpta på samma sätt med när du nu är yogainstruktör själv? Absolut, men det jag ser när jag jobbar med yoga är att yogan löser upp det som är inkapslat i kroppen. Allt det som vi går igenom lagras i kroppen. Mm. Så det märker jag jättemycket att det släpper rädslor och sorg och ilska när man yogar. Och att då, det är en lång process. Och det är lite grann det som Christian säger, att då blir sömnen egentligen ett symptom på att man har en massa annan saker man bär på. Absolut, men vad är hönan och ägget? Mm. Så att mina problem kom ju av att jag sov dåligt och i kombination med höga inre krav. Mm. Just det. Ja. Och vad kom först? Det vet man inte riktigt. Precis, heller. Ja, oerhört spännande. Vi skulle kunna prata länge om hjärnan för att det är som sagt delar av det som man inte riktigt vet ens hur det fungerar. Man vet att saker fungerar eller inte fungerar, men varför?
Spännande jobb och tack för att du kom hit och berättade. Tack. Medicinsk yoga har vi talat om också i måndags och det var många som var intresserade av det. Vi ska gå vidare faktiskt med någonting som jag vet att man inte ska hålla på med innan man går och lägger sig. Jag pratade med Christian nyss, nämligen alla de här blinkande apparaterna, appar, mobiler och datorer. Men man kan ju göra det vid annan tid på dygnet än precis vid sömndags. Vi ska prata om nya appar, spännande appar.